till guldmedaljen. Det är VM. Första gången i svensk historia. Tack så mycket. Ja. Känns sjukt bra. Absolut. Vi alla är superglada här. Berätta lite hur hoppet gick. För det var ett viktigt hopp för dig. Ja, det är, alltså, hela slutet av tävlingen har gått väldigt bra. Efter jag fick sjätte rundan, ett resultat på sjätte rundan, så har det varit mycket avslappnat och bara kunnat ha hur roligt som helst och göra klart tävlingen. Så du visste att det gick bra när du har landat? Ja, men det kändes bra. Absolut. Superbra. Så vad har du för de som tänker börja speed skydiving i framtiden? För du har sett ett superbra rekord nu, för inte bara Sverige utan hela världen. Allt är möjligt. Det är bara att göra. Superbra. Och om man ska börja hoppa speed och bli bra som du, hur lång tid behöver man? Du behöver ha viljan framförallt. Viljan och modet, så går allt att lösa. Okej. Okay. Tror du att du ska försöka knäcka det här rekordet inom kort nu? Eller vill du ta det lite lugnt? Ja, det blir ju lugnt över vintern. Sen får vi se nästa år. Det låter jättebra. Sist men inte minst, ja, vad tycker du om det här stället? VM i Chicago. Och nästa gång kommer det bli i Europa. Vad jag vet, kommer inte ihåg vilket land. Men det har varit bra. Okay. Absolut. Ja. Super. Vi ser fram emot att se det slå rekord hela tiden. Tack så mycket. Tack så mycket.